ligger den... Nu ligger klaffen nere. Den vill inte riktigt hela tiden, utan vi ska försöka trycka ner den. Och försöker lägga den på plats. Här är en liten... Den ligger inte riktigt ihop ännu, utan här är en liten... Och får ner hela handen i springan här. Detta är helt fantastiskt.